Min mamma, som är en helt vanlig tant, snart 92 år gammal, har lärt mig allt jag behöver veta om konsten att framträda inför publik. Om du ställer dig på en scen, sa hon en gång, så är det viktigt vad du säger. Men det är ännu viktigare vad du har på dig. Ni som alla är kulturhistoriskt bevandrade ser naturligtvis att jag bär en bayersk lodenkavaj. Det är ingen tillfällighet. I Tyskland, där jag ofta framträder, kan jag inte ha den, för då tror de att jag är nazist. Det tror ju inte ni, för att i Riksantikvarieämbetets höstmöte bjuder man inte in vem som helst. Detta kan, inom parentes, möjligen kritiseras, inte minst mot bakgrund av det som hände i USA i förrgår. Och är det någon myndighet som kommer att få det hett om öronen om samma sak händer här, så är det Riksantikvarieämbetet. Också i vårt land finns många missnöjda, marginaliserade män för vilka kulturarv inte betyder riktigt samma sak som för oss andra. Men det är alltså inte därför jag idag bär en tysk folkdräkt, utan det är en markering av ett annat slag. Och bakgrunden är följande. Som ni vet så ligger kulturpolitiken i Tyskland på delstatsnivå. Och när mina böcker för snart 10 år sedan började göra vissa framgångar i Tyskland, så blev jag inbjuden av Freistadt Bayern. Jag fick ett vistelsestipendium. De bjöd in mig att bo i ett barockpalats i den medeltida staden Bamberg ett helt år. Fick göra precis vad jag ville, och det gjorde jag, och lärde mig mycket om Tyskland och också om konsten att framträda inför publik, en tysk publik, vilket är något helt annat för en författare i Tyskland än för en författare i Sverige. Ni vet, en svensk publik vill höra författaren berätta om ditt och datt, om hur han arbetar, om skriver han möjligen för hand, vad äter han till frukost, går han promenader och så vidare. Det här intresserar inte en tysk publik. I Tyskland uppfattas författaren som en musiker man vill höra spela. Läsningar, gärna 2 timmar i sträck. De skiter fullkomligt i vad man äter till frukost. Jag ska inte göra en tysk föreställning idag. Jag gör sällan det i Sverige, men ändå kanske prestera ett, eller åtminstone försöka göra ett mellanting. Jag har med en av mina böcker, jag ska läsa några stycken ur den, om inte annat så för att hedra den tyska modellen. Och jag betraktar mig numera allt oftare som en musiker, och svenska språket är mitt instrument. Jag ska tala och läsa. Och jag tänkte röra mig kring ämnet samlandets psykopatologi. Det här är någonting som jag har sysslat mycket med genom åren. Och alltså, inte i första hand vad samlarna sysslar med, utan varför. Anledningen till att jag tycker detta är ett lämpligt ämne är att jag tror att förståelsen för olika aktörers bevekelsegrunder, själva drivkrafterna, motiven, är väldigt viktigt att känna till för att undvika en massa tidsödande konflikter. Och jag vet mycket om detta av rent personliga skäl, eftersom jag själv är samlare. Numera sysslar jag mest med konst, men under många år så samlade jag flugor, blomflugor, på en ö som heter Runmarö, 5 mil öster om Stockholm, ute i skärgården. Jag återkommer till det.
Jag ska dock försöka närma mig detta intressanta ämne genom att berätta en historia om min morfar. Han hette Sven Thyrén och var en tämligen obemärkt häradshövding i Västerås. Han var född 1889. Under andra världskriget när han insåg att det fanns en viss risk att han skulle vara tvungen att evakuera familjen från paradvåningen i Västerås, så köpte han ett gammalt timmertorp från 1700-talet i Hästbäck utanför Norberg, där de skulle kunna gömma sig om kriget kom. Nu gjorde det aldrig det, och stället blev istället ett fritidshus. Och det var där någon gång på 60-talet när han var gammal och stod och grävde ut en gammal avskrädeshög. Ni vet, en sån här kökenmöding som finns vid gamla torp där man förr i världen slängde glas och bläckburkar, trasigt porslin och annat som inte gick att elda upp. Där stod han och grävde och hittade en illa medfaren mässingsdosa översållad med kryptiska tecken. Det visade sig vara en så kallad kalenderdosa från Bjurfors bruk i Bergslagen, präglad någon gång i slutet av 1700-talet. Han blev lite intresserad och det visade sig att det fanns en mängd olika präglingstyper. Senare hade tillverkningen flyttats till Skultuna. Och så kom det sig att min morfar sent i livet gav sig fan på att bli världsledande expert på kalenderdosor från Bergslagen. Och det blev han också. Låt vara att hans avhandling om saken publicerades postumt samma år han dog, 1976. Mässingsdosor med kalenderpräglingen, västmanländsk manufakturprodukt, utgiven av Västmanlands fornminnesförening. Nå, detta är ett utomordentligt gott exempel på det som gemenligen brukar kallas knappologi. Låt mig läsa ett kort stycke ur inledningen till kapitlet Knappologi, arkipelagen i min bok Flugfällan. Det var August Strindberg som myntade begreppet knappologi. Han var förbannad och behövde ett glåpord. De gamla dög inte, så han hittade på ett nytt. Det var i novellen De lycksaligas ö. Han skrev den i Schweiz 1884, och som vanligt var ärendet mer än bara delvis hämnd för oförrätter av alla slag. Citat. Men som de sysslolösa hade svårt att göra ingenting, uppfunn och de varjehanda knåp, mer eller mindre idiotiskt. En tog sig för att samla knappar, en annan samlade kottar av gran, tall och en tredje skaffade sig stipendium för att resa ut i världen. Slut citat. Måltavlan för hans innovativa skamgrepp i De lycksaligas ö ska ha varit arkeologen och sedermera riksantikvarien Oscar Montelius och hans på den tiden berömda typologiska metod för kronologisk sortering av artefakter. Men detta har ingalunda hindrat generationer av obildade muntergökar att sedan dess låta karaktäristiken omfatta också andra systematiker. Inte minst entomologer. Citat. Den som samlade knappar hade fått ihop en förfärlig samling. Som han icke visste hur han slutligen skulle bevara den höll han ur statskassan medel att bygga ett hus för samlingens inrymmande. Han satte sig att ordna knapparna. Det fanns många sätt att indela dem. Man kunde dela in dem i kalsongknappar, byxknappar, rockknappar och så vidare. Men vår man hittade på ett mer artificiellt system och därför mera svårt. Men för detta behövde han hjälp.
Han skrev först en avhandling om nödvändigheten av knapparnas studium ur vetenskaplig synpunkt. Därpå gick han in till skattkammaren med en inlaga anhållande om en professorsplats i knappologien samt två amanuensplatser. Ansökan beviljades mera för att skaffa sysslolösa något knåp än för själva saken vars värde man ännu icke kunde bedöma. Slutcitat. Strindberg eldar som vanligt upp sig mer och mer och häcklar ett snedseglat samhälle där kretinismen och hjärnuppmjukningen har antagit epidemiska proportioner. Konungariket Sverige är i den flyktige författarens ögon all dumhets högborg där kyrkliga, konstnärliga, vetenskapliga och politiska eliter bekrigar varandra med fullkomligt magnifik enfald. Citat. Men den som samlat kottar ville icke vara sämre, och han överraskade snart världen med ett stort artificiellt system i vilket alla kottar indelades i 67 klasser, 23 familjer och 1500 ordningar. Och som det yttersta beläget för att hemlandet nu befann sig i ett tillstånd av andlig nöd berättar Strindberg hur de dumdryga männen vid makten lyckades intala de förtryckta massorna att, citat, staten skulle ramla om icke folket ville ge lön och professorsplats åt en herre som trätt upp ett stort antal bobbor på sinknålar. Ja, så varför håller man på? Det är inte lätt att svara på den frågan, men vi kan åtminstone försöka börja med att utreda skillnaden mellan institutionella bevekelsegrunder och individuellt personliga. De förra kan lämpligen illustreras med några citat från programmet till Riksantikvarieämbetets höstmöte år 2016. Alltså, varför håller Riksantikvarieämbetet på? Jo, för att väcka nyfikenhet och engagemang. För att skapa en socialt hållbar utveckling. Bidra till ett inkluderande samhälle. För att förstärka en känsla av tillhörighet. Eller rent av coacha varandra för att nå en maximal samverkan. Värdiga målsättningar alltihop för ett ämbetsverk. Den hållbara utvecklingen är min favorit. En praktfloskel som har överlevt med bravur ända sedan den myntades i samband med FN:s miljökonferens i Rio de Janeiro 1992. Sustainable development. Och det är naturligtvis alldeles utmärkt. En institution. Det kan vara ett ämbetsverk, ett museum, ett land, en kyrka, för att inte säga planeten jorden, kan såklart administreras på ett i längden hållbart sätt. Alldeles oavsett hur vi nu definierar begreppet hållbarhet. Dock är det viktigt att hålla i minnet att varje enskild människas liv är ett hastigt övergående evenemang som per definition är ohållbart i längden. Även flugsamlaren talar ibland om att det han gör är viktigt. Kanske rent av att han är ute efter att rädda världen eller bidra till en hållbar utveckling. Kanske genom att kartlägga den biologiska mångfalden och därmed skapa underlag för olika åtgärder och verksamheter av naturpolitisk art. Men det är ju inte därför han håller på. Det där är egentligen bara en massa vackra fasader eller sekundära effekter av flugsamlarens verksamhet.
Men nyfikenheten då? Är det inte därför? Låt mig igen citera programmet till det vi håller på med. Människan är en nyfiken varelse. Upptäcktsresande har genom historien utforskat det okända, utmanat gränser och sökt svar på frågor om tillvarons beskaffenhet. God morgon. Som om upptäcktsresande har drivits av nyfikenhet. Jo då, det finns nog där. Men nyfikenheten i ren form förekommer nog huvudsakligen hos barn. Och just upptäcktsresande tror jag genom alla tider har drivits mera av ärlystnad och fåfänga. Vilket i och för sig också är ganska komplexa begrepp som man kan bryta ner ytterligare, och just i deras fall kokar det väldigt ofta ner till de betydligt renare substanserna pengar och sex. Man behöver inte vara cyniker för att se det där. Och om det nu är så att man börjar intressera sig för varför människor håller på mer än vad de håller på med, så vill jag varmt rekommendera att man i det sökandet tar hänsyn till människornas ålder, klass, bildningsnivå samt, är jag rädd, kön. Då ökar förutsättningarna att förstå, kunna besvara frågan varför man håller på. Flugsamlaren, liksom väldigt många andra entomologer, intar här en mycket intressant särställning. Huvudsakligen betingad av den sedan länge välkända saken att det är svårt, om inte omöjligt, att imponera på kvinnor med döda insekter. Så om vi inte gör det, varför håller vi då på? Låt mig nu återvända till flugfällan och inledningen till kapitlet Narcissiana. Den amerikanske psykoanalytikern Werner Münsterberger har påpekat att många samlare samlar för att undvika de gruvliga depressioner som ständigt hotar att hinna ikapp dem. Han kommer in på frågan i sin studie av den tysk-romerske kejsaren Rudolf den andre, en av de största, verkligt besatta samlarna. Och jag ger honom gärna rätt på den punkten, åtminstone så länge vi talar om konst eller böcker eller andra mer eller mindre svåråtkomliga föremål som byter ägare på en marknad. Särskilt de som samlar på allt, bara det är kuriöst nog, ägnar sig ofta nog åt en form av fetischism som är direkt ångestdämpande. Jag vet, för jag var en gång på vippen att köpa ett hus i Ydre av det enda skälet att ett fallfärdigt torrdass på tomten sades ha tillhört Jesajas tängningar. Naturföremål däremot är inte fetischer på samma sätt, om inte annat för att de sällan kan köpas för pengar. Dessutom saknar de nästan alltid kulturell proveniens. En skalbagge, vilken som helst, fångad, nålad och artbestämd av exempelvis Charles Darwin, vore en underbar fetisch att bota sina depressioner med. Men sånt finns knappast att få tag på. Jag äger visserligen en uppstoppad påfågel vars historia är känd, inklusive ägare och allt, ända sedan den levde på 1800-talet, och den skulle vilken desperado som helst kunna köpa. Men det normala är numera att naturaliesamlaren fångar kräken själv. Det är något annat än konsthandel. Jag har en bestämd känsla av att freudianer i allmänhet har en alltför diffus bild av de personer som kan ta sig uttryck i exempelvis flugjakt. De är alldeles för låsta i sina småsnuskiga standardförklaringar om mänskligt beteende. Sålunda lyckas nämnde Münsterberger dra slutsatsen att den genomsnittliga samlaren företräder en anal typ
som, om jag förstår det hela rätt, blir samlare för att han i barndomen inte fick leka länge nog med sin avföring. Man häpnar. Knappt ens min gode vän, den surrealistiske poeten, torde rymmas i det paketet. Man stöter på honom ibland på entomologiska föreningens möten. En udda typ förvisso, men inte värre än de andra. Jag gillar honom skarpt. Dels för att hans genomgående obegripliga dikter kan få mina egna böcker att framstå som under av klarhet och stringens. Dels för att, han vid sidan av sitt författarskap försvarar en position som en av Nordeuropas förnämsta kännare av dyngbaggarnas utbredning och levnadsvanor. Han var här ute på ön här om året och samlade. Freudianerna skulle ha gått upp i brygga av hänförelse om de hade sett oss då, när vi spankulerade i hagarna och petade lite i fårspillningen eller hukade fackmannamässigt över någon halvgammal hästskit. Nej, det där förstår de inte. Att jag ändå gör mig omaket att nämna Werner Münsterberg beror på att jag tror att han inte enbart har fel. Tvärtom tror jag han hittar skrämmande rätt i dimman då han i sin bok om samlandets psykologi skriver att gemensamt för flertalet samlare är en mer eller mindre utpräglad narcissism. Ja, vad ska man säga? Om inte annat förtjänar han vår uppmärksamhet för att han underblåser denna spekulation med en rörande liten historia om ett av sina intressantaste fall. En man som hör till den ovanliga kategorin One Object Collector. Denne man samlar bara på ett enda föremål. En invändning är givetvis att en grunka inte gärna kan utgöra en samling, men mannen är speciell så tillvida att han uppvisar många av den maniske samlarens alla sorglustiga kännetecken. Ständigt är han på jakt efter ett bättre, finare exemplar, och när han har funnit saken han söker gör han sig omedelbart av med den gamla. Ett enda föremål, varken mer eller mindre. Och det som driver honom är en tvingande, intensiv önskan att bli sedd och erkänd för sin utsökta smak, sitt mästerskap. Föremålet är han och vice versa. Den narcissistiska samlaren i sin mest kristallina form. Kanske ett alternativ för konstsamlare med liten lägenhet, men att samla på en fluga, jag tror inte det. Entomologer beskriver ofta en och samma utvecklingskurva, kan jag berätta. Vi börjar alla i barndomen med att döda citronfjärilar och så av någon slags nyfikenhet eller kanske kontrollbehov. Ni vet, man saknar i regel kontroll som barn. Sen slutar alla i entomologer i puberteten, och det är det jag kallar för, och det har att göra med att tjejerna inte är intresserade, och det här är då entomologens reproduktionsfas. Sen när vi väl har gjort det och har barn själva och så är det väldigt vanligt att vi börjar igen. Frågan är varför? Varför forskade min morfar om kalenderdosor från Bergslagen? Att vi är intresserade, det hjälper inte som förklaring. Och här skulle jag kunna göra en liten utvikning bara om ett begrepp som jag har sysslat med mycket genom åren, och det är begreppet miljöintressen. Min tes är att det nästan inte finns. Jag har just skrivit en essä som ska publiceras snart under rubriken Panta mindre. Den handlar om grundtesen är att man ska aldrig tala med barn om klimatkrisen. Aldrig. Förr talade man inte med barn om helvetet före konfirmationen, och idag bör vi inte nämna klimatkrisen för barn. Och det här är en attack mot skolväsendet där man ägnar väldigt mycket tid åt att pracka på just barn sånt här. Och man gör det med motiveringen att de är ju så miljöintresserade, och vad fan menas med det? De är rädda. Punkt. Och tror man att rädsla och vrede kan fungera för att förändra samhället, då är man
ute på mycket, mycket tunn is. Dessutom så, ja, det skulle leda för långt och utreda allt om detta. Men jag tror att jämförelse med den miljösvängen kan vara mycket lärorikt även när man sysslar med sånt som ni håller på med. Ni har ju inte riktigt de här problemen alls på samma sätt. Ni behöver inte operera med rädsla som en drivkraft i er verksamhet. Och kan verkligen arbeta för att, som det heter, väcka nyfikenhet och engagemang. Frågan är hos vem? När jag läste det där om att det är viktigt att väcka nyfikenhet så drog jag mig till minnes en intressant period i mitt liv. Det måste ha varit runt senaste sekelskiftet när jag på dunkla grunder var ledamot av Riksantikvarieämbetets råd för forskning och utveckling. Jag satt med en grupp som delade ut ganska mycket pengar, helt enkelt. Och vad jag gjorde där var som sagt lite oklart, men på den tiden var jag fortfarande mer biolog än författare och jag hade skrivit ganska mycket om naturskyddsrörelsens bakgrund och hur den föddes ur kulturminnesvården och förbindelserna mellan de väldigt nära förbindelserna mellan de här olika verksamheterna och hur de på 1970-talet stod väldigt, väldigt långt ifrån varandra. Från att ha haft en gemensam ursprung. Det som utvecklades till miljörörelsen gick en helt annan väg än kulturminnesvården för att senare också återigen närma sig varandra. Det där är en historisk utvikning som jag ska undvika här och nu. Och jag tror att ni kanske känner till mycket av det där. Hur som helst, när jag satt i det där rådet så träffade jag ganska många av era kollegor. Ni vet, såna här länsmuseichefer och sådana. Och de var så trötta på de här amatörerna. Åh. Här hade de äntligen upptäckt Bourdieu och ville göra någonting nytt. Och så kom de förbannade knappologerna, sådana som min morfar. Och man ville bara bli av med dem. För de representerade någonting föråldrat och mycket dammigt. Så tricket tror jag är att 1. Förstå. Varför håller man på? Och det gäller också att förstå en institution, varför den håller på. Men man måste förstå varje enskild människas motiv för att kunna kanalisera den kraft som finns där. I min morfars fall tror jag att det handlade väldigt mycket om tröst. Han var mycket gammal, han visste att han snart skulle dö. Han behövde någonting att göra för att glömma det faktum. Ärelysten var han inte längre, han hade gjort sin karriär. Hans bildningsnivå var det slaget att han lätt kunde fatta intresse för ett så udda ämne som kalenderdosornas historia. Jag har ofta fått frågan varför jag samlade flugor. Och till sist så sa jag det att ja, men jag hade lika gärna att kunna dricka sprit. Det är bara det att biverkningarna är värre och så är spriten dyrare. Men det är egentligen, det handlar om att glömma. Det är en slags tröst det också. Och trösten är ju som alltid en bristvara i samhället. Som sagt, Riksantikvarieämbetet har oändligt mycket gratis. Alltså jämför med andra myndigheter. Försäkringskassan. Nej. Där finns inte en armé av amatörer som trycker på och kan bidra med råmaterial till verksamheten. Nej. Det finns andra exempel på myndigheter och ämbetsverk som lyckas kanalisera. Ni är säkert jättebra på det. Jag har mest sett hur det fungerar inom Naturvårdsverket, Naturhistoriska riksmuseet, Centrum för biologisk mångfald och sådana institutioner som bygger i mycket, mycket hög grad på ganska enkelspåriga knappologer som skiter fullkomligt i den hållbara utvecklingen och skapa integration och sånt. Som bara, ja, kanske söker tröst i sitt eget eländiga liv. Men jävlar vilken kraft och vilken resurs om de institutionella bevekelsegrunderna och motiven går att på något vis koppla ihop med de privata.
Alltså, eller jag ska säga det också, att det finns ett sånt här nyckelord som jag försökte hitta. Jag menar, om man tittar på den institutionella nivån, då hittar man allt det här med demokrati och integration och folkhem och sånt, som för mig som privat individ kanske inte har så jättestor betydelse. Men en sån begrepp som funkar på alla nivåer, det är det som vi kan kalla för trygghet. Alltså, i den här nöjesjaktens lyxaliga tanklöshet, när man glömmer precis allt, inklusive sig själv, finns en fantastisk frihet som ligger i trygghet, som ligger i det att glömma. Och jag är övertygad om att psykiatrin skulle avlastats högst väsentligt om fler intresserade sig för kalenderdoser och flugor och sånt. Då skulle också Riksantikvarieämbetet kunna förändra samhället på ett kanske lite oväntat sätt. Men det är viktigt att se åt sidorna och titta på andras misstag. Miljörörelsen håller idag på med ett storskaligt misslyckande. Tro mig, bakslagen kommer. Och det beror på huvudsakligen att man har försökt att utnyttja människors rädsla och vrede som drivkraft i samhällsförändring. Människor orkar inte vara rädda och förbannade annat än på mycket kort sikt. Vill man förändra samhället, vilket jag förstår att Riksantikvarieämbetet gärna vill, då gäller det att operera med glädje och tillförsikt som instrument. Och nu tänkte jag, eftersom jag har sagt A, även säga B och avsluta historien i kapitlet Narcissiana. Det sista jag behövde var ett hus i Ydre, särskilt inte i Svinhult, men det var där det låg, på gångavstånd från Smålands ingenting. Av en tillfällighet fick jag syn på annonsen. Timmerhus från sent 1600-tal i behov av renovering. Tomten var stor och priset så löjligt lågt att mina fantasier, som behövde något att bo i den dagen, tog stället i besittning från första stund och bet sig fast just så många minuter att nyfikenheten började omvandlas till önskan att äga. Huset var verkligen billigt. Om det hade legat på ön skulle priset ha varit 20 gånger högre, minst. Jag ringde mäklaren i Tranås. Men han visste inte så mycket, förklarade bara att med det priset var han inte intresserad av att göra mycket mer än att sätta in en annons. Alla frågor hänvisades till säljaren. Denne var en äldre herre någonstans i skogarna. Han pratade på länge och väl, uppenbarligen både glad och förvånad över att någon hade hittat hans ruckel. Jag lyssnade, avvaktande, måttligt sugen på att äga denna ruin vid världens ände. Bekymmer kan man få gratis, tänkte jag. Varför köpa ett i Svinhult? Det var då han sa det där om dasset. I en bisats bara, ingen stor sak, lite kuriös kanske, men inte mer. Det hade tillhört Jesajas Tegnér. Så sa han. Strax efter Tegnérs död år 1846 hölls en auktion där bohaget skingrades. Till och med dasset såldes. Länge hade det sedan stått bakom prästgården i Svinhult. Nu stod det här. På fastighetskontoret i Ydre kommun bekräftade man historien. Huset var gammalt. Det var fallfärdigt. Dasset omgavs av legender. Jag var nu som förhäxad. Professor Berg i Lund, ordförande i Tegnérsamfundet, fick först inte en syl i vädret när jag ringde och halvskrek mina frågor om Sterbyhusaktionen. Sedan hummade han konfunderat en stund och bedömde rutinerat utsikterna att klarlägga den gistna pjäsens proveniens. De var små.
Själv hade han aldrig hört talas om saken, men det fanns en annan figur i samfundet jag kunde höra med. Hon var en arkivdykare av den gamla stammen. Fanns något skrivet om dasset skulle hon hitta det, om någon. Jag ringde. Hörde hur hon skakade sakta på huvudet. Min puls återtog sin vanliga rytm. 3 dagar senare ringde hon. Det lät som om hon hade sprungit i telefonen för att vara lite andfådd när hon frågade om det där dasset i Svinhult hade dubbla säten. Dubbla säten är det, sa jag. Det såldes ett dubbeldass efter Tegnér, sa hon. Det blev budgivning på kåken och jag var med. Ett gott stycke över utgångspriset. Mäklaren satt i Tranås med en telefonlur i var hand. I den ena jag, i den andra en spekulant från Mariannelund. Han fick stället för 73 000. Jag har aldrig ångrat mig. Men det var inte förrän efteråt som jag ställde mig frågan vad jag egentligen skulle ha det där huset till. Meningen med allt sammans. Det enda svaret jag kunde komma på var att jag hade burits av en oemotståndlig önskan att samla på dasset. Som en fetisch. Hej allihopa, jag har rest jorden runt och äger Tegnérs torrmugg. Nej, det går inte. Flugorna är bättre. De dämpar oron på ett annat sätt. Dessutom är de gratis. Tack för ordet. En liten present. Tack. Är det någon länsmuseichef här som gärna vill kommentera det här med tröttheten på amatörer? Curry Heyman, du sitter mitt i här, jag ser dig. Har vi en handmick som vi kan? Ja, men gud vad bra. Förlåt, jag bara kastar ut det till dig, Curry. Är det jag som... Att jag vet inte om han vill. Curry, är den på? Nu. Nu är den på. Curry, kan inte du förklara vem du är? Ja, jag är då länsmuseichef i Halland. Och jag känner väl igen det du beskriver. Men jag tror att vi har väl lite annan inställning kanske idag till de här lite nördiga samlarna runt om i Halland. Då, att vi försöker plocka in dem i museiarbetet. Då, eller, ja. Vad är det nördigaste ni är med om? Ja, alltså vi har ju den här knappen, vi kanske känner till Karl XII, det är ganska nördigt. Så vi är ganska nördiga själva tycker jag med det vi ställer ut. Det är knappologi plus one object collector är precis. Så vi gör själva så gott vi kan, ja, med knappologin, ja. Nej, men det var jättespännande att lyssna på det, verkligen. Jag tror att det har blivit bättre på de senaste 15 åren. Att samla, alltså, det har ju blivit lite ball att vara nörd. Ja, nörd var ju enbart någonting som användes i pejorativt syfte, begreppet nörd. Man syftade då på halvgamla män med ofördelaktigt yttre och torftiga matvanor som satt framför datorer. Va? Att det var nörden, idag är det ganska ball att vara nörd. Så att, och även samlare, så att jag tror att det går åt rätt håll. Innan vi släpper Fredrik, är det någon som har någon fråga? Ni får ju chans att höra Fredrik igen. I eftermiddag 20... klockan 2 eller när 14.40 det var. Va? Rickard Solenius. 14.20, ja. I Storasan. Här har vi en fråga. Hörs det? Ja. Den där One Object Collectorn du pratade om, vad samlade han på? Det minns inte jag faktiskt. Han som gav sig... Ja, just det. Nej, alltså, det är länge sedan jag läste Werner Münsterberg. Det är en bok jag varmt kan rekommendera. Han var även Bruce Chatwins psykoanalytiker. Och Chatwin var ju själv en stor samlare. Det var så jag halkade in på honom. Men vad den här One Object Collector samlade på vet inte jag. Det är inte ens säkert att det kan ha varit ett generellt resonemang. Jag minns inte det. Då
Då tackar vi dig så vansinnigt mycket, Fredrik. Tack så hemskt mycket. Tack. För den här stunden.